tilbake, og Lars og Tune gjør en liten vlogg, kan man si, en kort vlogg. Og det vet jeg, så er jeg i mitt kjøk, det er så nytt og vånytt, og 17 grader, vent her nå. Ja, det er ikke en sak som du må ikke gjøre. Nei, det kan være mye som gjør, så. Look at me. Hva står det på denne? Og jeg vet, mitt hår er over en del dusje på typ mer en vecka, så. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Men jeg tror jeg skal spille ingen video nå. Det er viktig, så. Jeg skal opp en trappa. Og ikke vet jeg. Så etter min nye sånne flere. Jeg er på en minne da, også. Det er dumme. Jeg tykte det var veldig synge. Så jeg bare, why the fuck me out? jeg skrev typ, liksom en lite, jeg har kastet. jeg skrev typ fikse meg lite. Jeg satt ut hver til den morgenen, så en familie. Så, vi syns när jag kommer tillbaka, så jag spänner ingen video och så ska jag säga så vi syns sen. Så nu är jag tillbaka igen. Jag har som sagt boxar med och sen har jag jag på med denna. Och jag spänner ingen video nu, så den kommer komma upp imorgon, tror jag. Men om ni ser detta så kanske jag tänker upp i hjärnan. I don't know. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre just nå. Og vet ni hvor jeg gikk? Her. Kommer to. Der. Jeg snakker så jeg typ jobb. Inte det jobb, men det er jättemycket, men altså jeg tror jeg er på en eller annen. Jag rev mig på min stol. under min stol är så jul. Och sen så började jag bladda. Jag vet. Jättebra. Jag vill ha en liten rulltour av mitt rum just nu. För den är ingen säng i huset, så det. Det är en sån del. Även. Så. Jag då här. Min finger två. Här min dörr. Det. Och sen har man liksom mycket space, tycker jag. Men så. Jag tycker det är en mycket space för mig. Sen har vi här. Det är där jag bygger ställa er på den fönsterbrunnen. Sen har jag gett det. Så jag inte. Det här fingern. I know. Och jag är Tegnas. Sen min stol. Det är vänlig böcken. Sen jag bara min natt är det den. Min ingen datten har död. Sen har jag mina panda tofnar här. Sen har jag mina sekundutbildnings skor här. Och sen min matta. Min garderob. Och jag får kvar denna som vi vann på Liseberg på 17 juni. Sen har jag inte andra stuff. Och det är faktiskt ändrat inte här mitt min garderob även. Jag har mycket mindre knäder.
Så ja. Ja. Sen inte min stund då och sen har min så fan hade inte om det var en bok. Not sponsored. mitt skrivbord. Min anmärkare. Det är ni som inte är på. Japp, vi har en tin hovmugg fast då står det typ nu på nöt så någonting på. Det är typ det skamningen. Jag känner, alltså jag såg det här först, jag bara är det ingen jord för mig än The Rainbow. Där är mitt märke, okej. Okay. Ja, det är anmärka så. Så man kan skriva saker i. Sen är 2016-2017. Så. Jag kan gå vidare. Sen har jag min säng här. Väldigt fin här. Sen har han så och sen är det helt fint här. Där min jag kan finna saker och ting jag skriver. Min tattens burk, min klocka, typ min vattenflaska, jag vet inte. Min spargris, typ två hästar och sen där. Jag får kvar denna. Det är den här. Jag fick i födelsedagspresent av min kusin. Och det kan snutta. Sen är det som tror jag. En tom sån här. Min lampa. Sen det. Så. Se hur tomt det är. Nu är vi här. Let's see. Och här har jag då inte tagit några snus. Här. Min ljudkontrakt. Tjocka tröja där. Min ökar. Lite staff. Väskor. Snus med 3DS. Med att vara att jag i mitt rum inga. Nej, så jag den har i mitt rum inga. Sen jättesonigt. Inrättsonigt. Men det är varmt. Oj. Vänta, det är en här. Men jag går ut med mig. De har bara en liten bankgång här om sig. Jag bara öppnar här. Det är en kvinna i. Men det ser ut som en gäst med. Sen är, om det är så varmt här inne. Jag bara öppnar denna. Det är jättekant här på barnmötet att synge patater. Låset. Häng, är det var. Vi är verkligen down there typ. Vad syns det kan jag göra? Men jag får ha pappa. Har jag fan. Jag fänger under min pappa gjort. Sen går jag där. Och väg ner, där den där. Ja. Det var lite sådär skönt lite. Även om det är skuggan, men det var lite skönt faktiskt. Tror jag. Nu går vi in. Jättesnyggt här. Det var typ vinterskodish. Nej. Så gamla skor som inte använder.
Da var vi inne. Og nå er det min da. Gjør ikke det. Sånn. Hva er det jeg gjorde? Vi må si en sånn... De her hinnene, det er vi liksom aldri, altså aldri använder. Med sånn som Barbie-dokker. Mange... Hva heter det? Mange... Altså her dokker... Lite sånt. Massa grejer till ja, liksom massa olika saker som vi verkligen inte använder. Så, ja. Men det var det i skapet. Så. Så det är så här. Jag har sådana saker så det är inte rätt roliga saker. Så. Jag ska typ bara kynna innan. Så ja, vi syns att jag gör någonting förhoppningsvis. Så hejdå så länge. Jag är tillbaka och jag undrar för jag är ute på Anton heter det. Så det var eller de var sådana stora och det är faktiskt människan faktiskt det är 90 i mån jag vet inte om jag kan se så mycket men jag tar jämför mitt hår men jag önskar att du ser massor av men alltså, jag var bara här och kinnar ute med mig. Så hon har sig om. Tänk om. Jag vet inte vad jag ska prata med mig. Jag vet inte bara säga. Eller grejen är att vi har suttit på en därför som har istället för en gräsmatta. En gräs har vi en mossmatta. Typ en av våra gräsmatta nu. Gräsmatta är en väv på påsa. Fast det är ändå lite lite gräs. Så ja. Men och en sak till en film är med mig på min sociala medier. Jag har köpt Viskörny och Twitter när jag har haft Twitter inga fast jag var inte så aktiv men jag försöker vara så aktiv som möjligt och ja och sen en på Viskörny kan jag också följa mig jag heter Isabelle Lundgren 13 heter jag. Det är så inga för en gynna. Det är väldigt skönt. Om ni inte redan visste det här. Vi kan ju inte... vinner en dag känns det det är något här nej alltså mycket inte mycket mycket men alltså något så det är det går bra det är något alltså det är direkt sommar och så så det är inte så för förra april det är vår förra
klar. Takk, jeg er varm. God, bare... Igjen. Oi, nå vet jeg, så er min... Så, min trø. Så... Ja, vi... Sist trenger jeg en boks. Nei, jeg trenger kanskje... Nei, jeg synes vi kan... Hei, jeg igjen. Jeg har ikke avstått min i går. Noen... Jeg kan tippe på typ 5-6 någonting. Jag finner ingen mer i går för att jag hade varit i huvudet och jag gjorde inte så mycket. Sen gjorde jag den bara på. Sen gjorde jag det så mycket mer. Nu är det så bra. Sen gick jag napp. Gjorde inte så mycket så. Jag vill bara säga hejdå. Så vi syns nästa video. Hejdå.